Hjärtligt välkomna till dagens medlemsmöte för föreningen för folk som inte kan komma överens. Eftersom vi aldrig är överens om vem som ska vara mötesordförande och sekreterare så kommer vi idag att lotta. Det tycker inte jag att vi borde göra. Inte jag heller. Jag tycker vi borde rösta. Det tycker inte jag. Inte jag heller. Hörrni, ni vet hur det gick senast. Vi försökte rösta. Mötet höll på i över 4 timmar innan vi ens hunnit öppna mötet. Ja, jag tyckte att det var ett jobbigt möte. Jag tyckte det var ett trevligt möte. Jag tyckte det var varken eller. Kan vi vara överens om att det bästa är att lotta? Nej. Jo. Nej. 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 Jo. Vi börjar med närvaro och jag ser att vi saknar flera. De var inte överens om att vi skulle träffas idag. De ville träffas imorgon. Men det var inte vi överens om. Det var idag vi skulle träffas. Nej, det var det inte. Jo, det var det. För jag skrev upp det i min kalender. Det gjorde du inte alls. Du vet inte vad jag skrev upp i min kalender. Jo, det gör jag. Nej, det gör du väl inte. Jo, visst. Hörrni, sluta bråka nu. Vi bråkar inte. Jo, men det gör vi visst. Ska vi göra så att vi börjar med fika så får vi ta formaliteterna sen? Nej, det tycker inte jag. Jag tycker inte om fika. Jag tycker inte om dig. Det gör det visst. Eftersom vi aldrig är överens om vad vi ska ha för fika så har vi idag 70 olika kakor. Vem skulle ta med kaffet? Inte jag. Inte jag. Inte jag. Ja, så det är ni överens om? Nej. Det känns som att vi inte kommer någon vart. Jag tycker att vi kommer någon vart. Ja, jag tycker vi går bakåt. Jag har kommit hit. Vi får avsluta mötet. Det var väl ingen bra idé. Ja, det tycker jag. Jag tycker vi tar ett nytt möte och diskuterar det här mötet. Jag tycker att vi tar ett möte och diskuterar om vi ska ha några möten. Jag tycker vi ska ha några möten alls. Jag går hem nu. Nej, det tycker jag inte att du ska göra. Jag tycker jag kan köra dig. Ja, det tycker inte jag. Han får väl ta bussen som alla andra. Jag erbjuder mig att köra. Jag tycker inte du ska köra i ditt tillstånd. Vilket tillstånd? Jag tycker inte du ska ha ett tillstånd. Jag tycker inte att någon här ska ha stånd alls. Jag tycker alla kan åka i bilen. Det tycker inte jag. Jag tycker alla får ta bussen. Jag tycker alla får gå. Hjärtligt och väldigt och varmt välkomna ska ni vara till det här avsnittet av Skratta då för f***, en humorpodd från Nybro Teatern, en teaterförening från exotiska Småland. Mitt namn är Robin Sörbom och jag har skrivit och regisserat den här podden. I detta avsnitt så hör ni min ljuva röst, men ni hör också Caroline Ekström, Thea Lundgren, Therese Nordström, Patrik Rens och Ludvig Nyberg. Nu ska vi snart dyka rakt in i dagens avsnitt, men först, reklam. Men skratta då för fan! Nu är det dags för dig som går i nian att söka gymnasiet. Har du inte en aning om vad du vill bli? Skiter du i det mesta som inte rör dig? Vill du sova på lektionerna och rejsa med epan på rasterna? Då är vi skola för dig. Livets hårda skola tar nu in nya ansökningar till höstterminen. Här får du läsa kurser som snuskunskap A och B, kast med lite miljöpartist, faktaresistens och konspirationsteorier. Nytt för i år är att vi stryker den frivilliga kursen källkritik eftersom ingen valde den och ersätter den med en praktisk kurs där vi lär oss vika foliehattar och trycka t-shirtar med supercheesy generiska texter på. Vi välkomnar också vår nya personal, Bertil Oljelund, tidigare vd för Svenska Oljebolaget som blir lärare i klimatförnekelse, och Vera Homoberg som lärare i anti-HBTQ-kunskap. Vi befinner oss i nya lokaler på Trångsyntvägen 4 med en helt ny EPA-parkering där cykelställen tidigare stod, en helt ny snuskafeteria, nya moderna lärosalar med liggplatser för upp till 100 elever och vår stora stolthet, en anti-5G-mast på taket. Ansök redan idag tillsammans med ett bevis på att du har låga betyg och att du inte är vaccinerad. Livets hårda skola. Skolan där åsikt är viktigare än fakta. Men skratta då för fan! God dag i stugan. Får jag tala med dig om Jehova och hans budskap? Ja, gärna. Okej, tack så mycket. Ha en bra dag. Va? Nej, men jag vill jättegärna höra mer. Va? Vill du? Absolut. Så, vad händer nu? Jag vet inte. Det är aldrig någon som har velat höra innan. Ja, men kom in så tar vi lite kaffe.
Jo, förresten, innan vi går vidare så är det bra att känna till några saker om du vill bli ett Jehovas vittne. Du får inte fira födelsedagar. Åh, vad skönt. Jag hatar att bli påminn om att man börjar bli gammal. Du får heller inte fira jul, midsommar, nyår, halloween, nationaldagen eller påsk. Gud vad härligt. Då slipper man ju all press med att köpa presenter och umgås med släkt man ändå aldrig träffar och sådär. Du får inte ens lyssna på julmusik. Vad bra. Det är så himla jobbigt ändå. De börjar så tidigt nu för tiden med. Jag kan börja på med öronproppar när jag handlar och så. Kaka? Tackar. Jaha. Ja, just det. Du måste ju predika och missionera och knacka dörr och sådär också. Helst flera timmar i veckan, så du bör kanske bara jobba halvtid och få sämre betalt. Ja, det har ju varit lite stressigt på jobbet på sistone. Och man får heller inte ha kontakt med någon som inte är ett vittne, så du måste begränsa kontakten med familj och vänner. Ja, ja, men då har man ju bara en ursäkt att komma undan de där julmiddagarna och födelsedagsbestyren och det. Ni har verkligen tänkt på allt. Har du barn? Ja visst, två stycken och en underbar fru. Ja, din familj måste ju bli vittnen också då. Och du bör tukta barnen så att de lyder sina föräldrar och Guds ord. Jaha. Ja, de har inget särskilt för sig ändå. Ja, grabben har ju fotboll på onsdag i och för sig, men det är väl okej. Ja, jo. Och om barnen senare skulle vilja lämna så måste du frysa ut dem helt och tukta dem tills de återvänder till tron. Ja, men det förstår man ju. Det vore tråkigt om alla var med utom en, liksom. 2 timmar senare. Okej, för att sammanfatta. Du får inte fira födelsedag eller några högtider. Du får inte ta emot blodtransfusioner om du blir skadad, utan då får du hellre dö. Du får inte engagera dig politiskt, du får inte rösta. Du måste begränsa alla former av nöje och underhållning som inte är förenligt med Jehovas ord. Du måste avsky alla som är homosexuella och ta avstånd från abort, preventivmedel, alkohol, spel, droger, våld och brottslighet. Det låter verkligen toppen. Jag är med. Just det. Jag bör tillägga att du inte på något sätt får kritisera organisationen eller någon av de styrande. Tvivlar du det minsta lilla blir du utstött och utfrusen och blir utplånad på domedagen eftersom himlen bara har plats för 144 000 utvalda personer. Jag ska också tillägga att vi absolut inte är en sekt. Vi är bara ett härligt gäng. Ja, nej, men jag är verkligen superintresserad. Okej. Gud, vad bra. Vad kul. Då lämnar jag de här broschyrerna här, så kan du tvinga med dig din familj och så träffas vi på tisdagar och torsdagar på Rikets sal. Jaha. Alltså just de dagarna spelar jag paddel med några grabbar från jobbet, men ja, nej, då går det nog inte tyvärr. Tack ändå. Mer kaffe? Men skratta då för fan! Hej och välkomna till Mitt i naturen. Idag sänder vi inte från naturen utan från en källare på Radiohuset. Anledningen till detta, det är att... Sitter du där inne och sänder nu? Jag sa ju att du inte får sända fler program, vi har fått för många klagomål. Ja, idag ska vi alltså prata om den rakryggade hornfalken och deras häckningsplatser i sydöstra Härjedalen. Du ska inte prata om någonting. Stäng av och kom ut nu. Vakten är på väg. Den rakryggade hornfalken är en av Sveriges mest ovanliga fåglar och syns oftast bara några dagar om året på taket till ICA i Sveg. Nu är vakten här. Öppna! ICA-handlaren Carolina Kvittoberg är en av de få som har fått se den rakryggade hornfalken i flera år. Ja, vi skulle egentligen ha pratat med henne idag, men det kan jag inte eftersom jag är fast i en källare. Jag hade 7 missade samtal från henne senast jag kollade. Kom in här! Ja, vi hörs nästa vecka. Nej, det gör ni inte. Du kommer aldrig få sända radio mer, din förbannade... Tjenare Gittan, här sitter du och njuter av livets goda, ser jag. Jajamän, Mariestads export 50 centiliter, alkoholvolym 5,30%, fyllig och frisk med balanserad bäska, maltaromatisk doft med tydligt inslag av rostade toner. Åh fan, har du blivit intresserad av sånt nu?
Jag trodde du drack vad som helst som innehåller alkohol. Ja, det gör jag med. Men jag fick med mig den här systembolagskatalogen förra veckan. Och jag har ju inget annat att läsa när jag sitter här i parken. Så jag har läst den 228 gånger. Du är som en vandrande produktkatalog nu då. Ja visst. Testa mig. Säg ett nummer. 12044. Eriksberg, Vintersaga, 33 centiliter på flaska, 4,5% alkohol. 2106. Lindemans Bin, 65, Chardonnay, 750 ml med alkoholhalt på 13,5%. Glasflaska, 79 kronor. Då vet jag om jag ska rådfråga nästa gång jag ska köpa något nytt på systemet. Jajamän, jag kanske borde söka jobb där. Ja, är det någon som kan alkohol så är det väl en alkis. De borde anställa fler som oss. Vi kan ju produkttesta också. Du, vi kanske skulle börja brygga sprit själva. Jaså? Ja, öl eller whisky eller rom. Eller kanske man skulle göra vin. Ja, men vi har ju ingen grejer till det. Nej, det är klart. Det behövs ju fixa en massa. Ja, du vet vad man säger. Rom bryggdes inte på en dag. Du har rätt. Vi har inga pengar till sådant. Bryggare kan ingen vara. Skål på dig, Gitta. Skål på dig, Marianne. Förresten, jag har ju inte berättat att jag ska flytta. Nej, men vad är det du säger? Har du fått lägenhet? Nej. Jag ska flytta till andra sidan parken. Det är ju fint här. Men det ligger lite för nära vägen. Man får liksom inte riktigt vara i fred. Du får säga till om du behöver flytthjälp. Jag ska nog klara att bära mina grejer själv. Jag äger ju bara ett sexpack öl och en filt. Vem kan segla förutan vin? Hörde du förresten att trefingertorsten har slutat bränna hemma? Jaså? Ja, hans fru hade tydligen hyrt ut gästrummet. Åh fan, då kanske det finns en lucka för oss att fylla i alla fall. Ja, vi får väl gå med i hembrygdsföreningen och se vad de säger. Har du tänkt på att det här med alkohol går på ett ut? Vadå, vad menar du? Ja, man förkortar kanske livet med hälften, men å andra sidan får man ju se allting dubbelt. Ja, det har du rätt i. Det skålar vi för. Skål, skål. Nej, nu måste jag gå vidare. Kommer du ihåg den där katten som dök upp hemma hos mig som jag tar hand om och matar i flera veckor? Ja. Det var visst ingen katt. Det var en räv. En räv? Men vad ska du nu då? Köpa mer kattmat. Den jäken har visst blivit beroende av den. Hej med dig. Hej, hej. Men skratta då för fan! Det här är verkligheten idag. Programmet där vi tar upp brännande aktuella frågor som man annars inte vågar prata om. Ingen fråga är för stor eller för liten. Ingen händelse är för kontroversiell för vår grävande redaktion. Vågar du lyssna? Ja, det var alltså här på sin garageuppfart i ett villaområde i Forssjömålarbäck som Lukas Johansson parkerade sin bil den där ödesdigra vinterkvällen. Ja, jag minns att det var jävligt kallt ute. Jag hade varit nere och handlat lite. Det var fredag. Vi skulle ha tacokväll, fredagsmys. Ungarna såg fram emot det. Ja, frugan såg fram emot det. En helt vanlig fredag, trodde vi liksom. Men en helt vanlig fredag. Det var långt ifrån vad det skulle bli. Redan på garageuppfarten anade Lukas att något inte stod helt rätt till. Ja, jag fick ju känslan redan där, en knut i magen liksom. Man är ju snabb med att bara tänka att det är hungertacosen kallar liksom. Så jag tänkte inte mer på det. Jag stekte färs och ungarna skar grönsaker och sådär va. Och sen så... Förlåt, jag måste byta lite bara. Lukas fru Hanna däremot var helt ovetande om vilken vändning
kvällen skulle komma att ta. Nej, allt var ju som vanligt under kvällen. Lukas var sig själv och lagade mat och skojade med barnen. Jag dukade bordet och vi åt tillsammans. Alltså det var supertrevligt. Sen skulle vi spela på spåret och så. Och det gör vi ju varje fredag. Vi hade precis dukat undan bordet och jag hade satt mig i soffan med duo-appen redo. Och då hörde jag honom. Ja, vi skulle ju förflytta oss till tv-rummet och då är det ju snack som gäller. Så jag tog fram chipspåsarna och greps återigen av en olustig känsla. Den här gången var det liksom starkare. Alltså jag hör helt plötsligt hur han gallskriker från köket. Både jag och ungarna rusar in och ser honom ligga och krampa på golvet. Ja, jag trodde jag skulle dö. Jag trodde det var hjärtat först. Grabben var ju på väg att ringa 112 innan vi fick kontakt med honom och förstod vad det var. Det är så jävla fel. Måste säga till innan de gör om receptet på dina chips. Måste få en förvarning innan de försämrar receptet. Smakar inte alls lika mycket dill längre. Han skrek något om att han skulle ha tag på de jävlarna som hade gjort det och rusade plötsligt ut genom dörren mitt i vintern i bara strumporna. Jag såg rätt. Jag tänkte att det måste vara något fel, det kan inte vara så. Jag har fel på påsen, fel produktion, det är sånt som händer, men... Ja, fel. Ja, så där runt 9 så ringer polisen och säger åt mig att jag måste hämta honom. Då har ju butikspersonalen försökt få ut honom i en timme. Så när jag kommer dit så ligger han i fosterställning vid chipshyllorna. Han hade slitit upp varenda påse till chips de hade. Jag tänkte bara, man förtjänar bättre. Jag jobbar, jag betalar skatt, jag skänker till UNICEF ibland när det står sådana där på stan. Är det här vad man får liksom? Jag känner mig arg, besviken, lurad, liten. Jag känner mig liten. Lukas stämde chipstillverkaren och en förlikning i rätten väntas ta plats om en månad. Han startade också en protestlista mot det nya receptet som han ska lämna in till regeringen. Listan har i skrivande stund 11 namn. Jag kräver rättvisa. Kräver fan i mig ett värdigt liv. Jag vill egentligen bara att Lukas ska bli sig själv igen. Jag känner inte min man längre. Verkligheten idag har sökt det berörda chipsföretaget utan framgång. Vi har också sökt polismyndigheten i ärendet och de svarade att vi skulle sluta ringa dem och ägna oss åt något vettigt istället. Lukas och Hanna heter egentligen något annat och lever idag ett liv med djupa spår av incidenten. Det här är verkligheten idag. Då så kära lyssnare, då var det slut för den här gången. Både på avsnittet och på säsongen faktiskt. Nu är det helt okej att gråta en skvätt, men ni kan alltid gå in på vår YouTube-kanal och våra sociala medier för att se och lyssna på mycket mer av våra galna uppdrag. På vår hemsida finns också ett arkiv där du kan se allt vi har gjort tidigare. I dagens avsnitt är Caroline Ekström, Thea Lundgren, Therese Nordström, Patrik Gräns, Ludvig Nyberg och Robin Sörbom. Manuset skrevs av Robin Sörbom och musiken gjordes av Audionautics, John Daly and the 41 Players, Kevin MacLeod, Delicate Steve, Corbin Geitz, Doug Maxwell, Meteorite Productions, M5 och Sir Cobworth. Glöm inte att prenumerera på podden i din podcast-app för att få nys om när vi kanske dyker upp igen. Följ oss gärna på YouTube och i sociala medier för att se allt annat som vi gör och har gjort genom åren. Och skriv gärna någonstans om vad ni tyckte om podden. Jag, Caroline, Thea, Therese, Patrik och Ludvig tackar er för att ni har lyssnat. Vi ses snart ute någonstans igen. Och till dess, ta hand om er.